Göran Hansson heter jag. Jag har en Tesla Model S från 2016. När jag köpte den så har den gått 40 000 mil. Den har gått som taxi tidigare. Nu har den gått 43 000 mil och det är originalbatteri på den. På de här bilarna så är det 8 års garanti, så att jag har ytterligare 2,5 års garanti på den. Det är modell S 90D heter den. Jag har anpassat lite grann för att kunna campa i den, för i den här modellen så finns det något som heter camping mode, så man kan ställa in temperatur så håller den temperaturen hela, oavsett om det är minus 20 eller plus 40, så håller den bra temperatur som man ställer in och drar väldigt lite ström under tiden då också. Sen här framme så har jag tagit och installerat ett extra 12-voltsuttag, så jag kan ha en liten kylbox som är hemmagjord. Och jag har en 12-volts vattenkokare för att koka upp lite vatten för te eller kaffe.